Gasa vill igen då. Jag använder den också som biljett. Ja, hakan den är bra på många sätt. Hakan, jag använder ju hakan när jag ska göra gården ren. Med hakan läppar jag bort sten. Ja, hakan den är jättebra den. Hakan, det är min bästa vän. Hakan, vill inte mista den. Ja, hakan, den är så bra. Hakan, blir det is på någon sjö någonstans? Behövs ej någon isbrytarassistans? För hakan klarar jobbet som en dans.